Offentligt omdöme för Pure Atlas. Härstamning för Father Patrick. Denna har lämnat 5 svenska öla miljonärer och tilldelades 2022 värdeomdöme A för mycket god förärvning. Mor Queen Cash. Av de 4 i startbar ålder har 3 tjänat över 500 000 kronor. Mormor Extreme Lady utsåg 2013 till elitsto. Nämndens omdöme om hingstens härstamning. Far med mycket god förärvning. Mor med god förärvning. Mormor elitsto. Prestationer. Pure Atlas har hittills tjänat 548 807 kronor. Hans vinstrikaste lopp är seger i ett British Crown-lopp som 2-åring samt segrarna i E3 uttagningslopp och uttagningslopp till British Course som 3-åring. Nämndens omdöme om hingstens prestationer. Goda prestationer som 2-åring och medelmåttiga prestationer som 3-åring. Veterinär beskrivning. Hingst visade full tävlingskondition men hans lindliga veterinära anmärkningar. Röntgen utan anmärkning. Exteriör beskrivning. Liten välmusklad långsträckt hingst, brett ansatt hals, långa liggande bogar, lång manke, lång rygg och runt välmusklat kors. Vinklade hasar och uttåad båda bak. Långa framhovar med trånga understruckna trakter. Tåvida rörelser höger fram i skritt och uttåade rörelser höger bak i trav. Slutomdöme och beslut. Hingstens skattade avelsvärde lågt. Han har fått 46 poäng.